Trygg-Hansas ikoniska livboj fyller 70 år. Idag finns över 80 000 livbojar utplacerade runt om i Sverige och livbojen är med och räddar i snitt 14 liv varje år. Det om någonting är verkligen värt att fira. Så dagen till ära vill vi göra ett litet avslöjande. Är ni redo? Så vad har vi ändrat då? Ingenting faktiskt. Och det är en livsviktig detalj. Livbojen är ett självklart inslag vid våra vatten. Men vi tänker inte alltid på att den finns där. Inte förrän vi verkligen behöver den. Och då får det inte finnas några tveksamheter. Den rödvita livbojen är ett livräddningsverktyg. Och den har sett ut så här i 70 år. Och det ska den få göra i minst 70 år till. Grattis kära livboj. Fortsätt vara precis som du är.